Lucia, lyssna och skriv för SFI, svenska för invandrare. Jag läser, du lyssnar och skriver. Jättebra träning för höra och skriva. Nu läser jag. I Sverige har Lucia-firandet sitt ursprung i en blandning av gammal folktro, legender och historiska fakta. Traditionen kom till Sverige någon gång på 1700-talet, men uppstod i Tyskland. Där var Lucia en ung flicka som skulle föreställa Jesusbarnet med tända ljus i håret som en gloria. I Sverige blev Lucia en vuxen vitklädd kvinna med ljus i håret som gick från gård till gård och dansade och sjöng. Man trodde också för att onda krafter var i rörelse natten till den 13 december. Detta var årets längsta natt enligt den julianska kalendern som vi använde fram till 1753. Då drog Lucifer fram med sitt följe. Lucifer var ond, och därav namnet Lucia i kalendern. Lucia-firande som vi har idag tog sin början 1927 då det första offentliga Lucia-tåget anordnades i Stockholm. Lucia har blivit en svensk symbol. Inget annat land förutom de övriga nordiska länderna har en tradition med en ljusdrottning som kommer med ljuset 2 veckor före jul. Lucia är en av Sveriges mest lyckade exportprodukter. Desto fler svenskar som flyttar utomlands, ju fler lucior dyker du upp runt om i världen. Kanske dyker du upp en Lucia nära dig den 13 december. Snart kommer facit.